På er allihopa, Joel här. Idag har jag haft paketleken och då vann jag detta. Så här har vi mina grejer som jag vann på vår paketlek. Julte, söta granar. Så har vi shampoo där. Så har vi rabarber med gräddete. Så har vi två servetter, en liten bergsängel. Och det var de grejerna jag vann på paketleken idag. Så här har vi grejerna. Och jag önskar er alla en riktigt god jul. Hej då!